15 och 17 eller 14 och 15 i matte 1a. Vi ska göra överslagsberäkning. 5,3. Nej, 5,3, inte 5 gånger 3. 5,3 multiplicerar med 4,1. Höjer vi den till 6. Sänker vi den till 4. Så får vi ungefär 24. Sänker vi den till 5. Höjer vi den till 5. Så ungefär får vi 25. A. B. 5,7. Nej, 8,7. Jag ser dåligt. 8,7. Multiplicera med 5,4. Höjer vi 8,7 till 9. Sänker vi 5,4 till 5. Så har vi ungefär 45. Eller sänker vi den till 8. Höjer vi den till 6. Så har vi 48. Det beror på. Det är bara exempel den här. Så C. 2,8 multiplicerar med 63. Höjer vi 2,8 till 3. Sänker vi 63 till 60. Så har vi 180. Eller sänker vi till 2. Höjer vi den till 70. Så har vi 140. 270. Ungefär. Men i er bok så hade de 180. Mm. 70. Precis. Ska vi titta på D. Säger D. 14. Multiplicerar med 9,4. Så antingen vi höjer den till 20. Den multiplicerar med 9 så får vi 180. Eller den här till. Vad blir det? 10. Nej, 15 kanske. Multiplicerar med 10 så får vi. Så får vi 150. Så. Nej. Vi skriver riktigt. Så blir det inte tråkigt. 15. Så. I eran bok. Vad sa de i eran bok? 200 eller 180. Fick de. Aha, de har ju höjt den. Bägge två. Ah, det är lite konstigt. 180 skulle jag satsa. Inte 150. Okej. Okay.